Ladies and gentlemen, as we join viewers from around the world, this is your main event of the evening. Make some noise! Oh my God! He flipped it! One punch knockout! I'm just a violent motherfucker! Oh, there he is! This is one of the craziest fights I've ever seen. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Fight Clubbers podcast. Idag har vi med oss Alexander Löv, Andreas Bain och Zlatko. Välkomna grabbar. Thank you. Läget? Jo, det är bra, själv. Det är bra. Trevligt. Så här veckan efter galan, rätt så skönt och lugnt faktiskt. Var det bara en vecka? Va? Förra veckan så. Förra veckan var det FC 17. Var det bara förra veckan? Ja, nu blir det 2 veckor på lördag då, men... Jag tänkte väl, jag bara, shit vad fort tidning var. Ja, den flyger alltså. En vecka sedan Knutsson blev knockad. Ja, lite mer. Typ så. 8 dagar. 8 dagar. För att förklara för folket, Andreas Gustafsson sparades med Knutsson. Ja, men du måste förklara, Knutsson har en viktig roll också i FCR. Va? Han har ju tiden. Just det. Vad heter Knutsson? Han är Andreas Klappen. Andreas Knutsson. Han kör ju klappen på... Han är klapp- och tutmästare, säger han. Och han kollar på tiden. Han är på sekunden är det dags. Beep, om jag fattar rätt så knockade Bega han innan galan, eller vadå? På sparringen. Ja, precis. Alltså det var ju inte... med meningen. Men du såg en öppning där. Jag såg en öppning och tog den. Ja. Men kan du förklara för våra lyssnare lite hur det gick till det hela? Fattar du snäll man är som träningspolare då? Jag såg en öppning och tog den. Jo. Nej, men... Alltså det är, när det är sparring, då är det Knutsson är alltid den som ökar liksom. Ja. Man kan ju börja hålla sig schysst liksom, men när han ökar, då måste man öka själv också. Annars går det åt helvete. Men sen är Knutsson är en riktig viking liksom. Han skulle ju aldrig vika sig heller. Nej, Knutsson gillar ju kriga alltså. Ja, Knutsson gillar ju kriga. Och det är ju liksom till hans nackdel ibland också, att han vet inte när han ska sluta. Men det var en rolig side note. Ja, jävligt trevligt att få reda på innan vi satt igång. Yes. Ja. Nej, men jag, Löv då. Yes. Löv, du kör ju match snart. Nästa vecka blir det. Nästa fredag, va? Ja, nästa fredag. Ja. Hur mår du? Hur går allting? Nej, det går fett bra. Det går, har det varit lite så här småsjuk och så, men det är inte värsta grejen. Så jag vilade förra veckan. Tänkte så här, bara, fuck. Inte vila nu. Det är ändå sista spurten ish. Men ändå så här, så jag har varit så jävla bra i kardiotider innan jag blev sjuk förra veckan. Och sen allt det. Alltså Fernando-matchen var jag ändå ganska bra form. Nu har jag krossat de tiderna jag hade på kardiogrejerna. Sen nu när jag kom tillbaka i träning igår, började köra lite. Alltså jag var så jävla vass. Jag var så jävla vass igår. Nice. Så timing, speed, allt det här känns riktigt bra. Så alltså... Jag kände igår, bara, hade jag mött Riley igår liksom, då hade jag dödat. Och jag hoppas det är så nästa vecka också liksom. Ja. Du möter ju Luke Riley som är väldigt hypad prospect. Då Cage Warriors pushar han väldigt mycket. Vad hade han i rekord nu igen? Han har 7-0. 7-0 mot 5-0. Ja, exakt. Ja, för den här matchen, det är ju liksom shit, två talanger som står och verkligen möts på vägen upp. Så jag såg de promotar ju alla som en skandinavisk talang och en UK talang som möter varandra. Ja, och fan det är mycket. Alltså vid en sån vinst kan betyda väldigt mycket. Det är en häftig match alltså. Ja, alltså i mitt huvud är det lite så här, bara för att göra lite mer så här allvarligt i mitt huvud. Det är typ så här, den som vinner den här matchen är närmast du ser kontraktet av oss. Nej, alltså, det är inte bara alltså, huvud, tror jag. Alltså helt typ rätt. Så. Alltså det är så här, båda unga. Alltså kolla på resterande killar i Cage Warriors kanske, de är fortfarande, alla är inte gamla, det är inte så jag säger, utan, men jag skulle nog säga jag och Riley kanske är bland de yngre. Och det är så här, skulle UFC kanske kolla på någon av oss, så skulle jag nog gissa på att de kollar på det yngre istället för de som har några år på nacken liksom. 100%. Och då ser jag möjligheten nu att det är så här, är den som vinner den här matchen närmast av oss får få ett UFC-kontrakt. Sen har jag ingen stress med det heller, men lite bara få bygga upp mig själv i det mentala liksom. Att det gäller nästa vecka liksom. Såg du hans senaste match? För du skulle ju möta Luke Riley förra, alltså din förra match då, men du vart ju sjuk och avbokade matchen, skadad. Ja, såg du hans match då? Match? Nej,
Den, nej, jag var så jävla arg för att jag var ju så jävla taggad på, alltså, för jag har verkligen vilja möta Riley också. Jag kommer ihåg Zlatko skicka mig två erbjudanden på två olika killar då, tror jag. En grabb som var 8-0 då och en som var Riley då, som var 5-0, tror jag. Ja. Och jag kollade ändå upp båda killarna, och det är inte så att jag valde Riley bara för att han hade sämst record, utan alltså Riley är den bättre utav dem. Det kan jag nästan garantera att säga. Visst, han är 8-0 den andra killen, men alltså Riley är betydligt mycket bättre, speciellt stående. Alltså han har ett helt annat flow i sitt MMA game. Så jag tänker jag väljer Riley. Han har mycket hype där också. Det är en rolig match, båda unga och allt det här. Så nu det är bara kör liksom. Så jag kollade, vad heter det? Jag tittade på, jag kollade på galan, men så fort Riley skulle köra så var jag så här, alltså var jag så jävla irriterad. Du stängde av eller vadå? Ja, så då jag stängde av. Alltså jag hade inte ens hans entrance, ingenting. Alltså då var så här, jag bara, fuck det där, jag kunde varit jag där inne. Men har du tittat i efterhand nu? Nej, jag har inte kollat på den här. Jag sparar den tills på måndag nästa vecka. Jaha, okej. Okay. För jag vet också att den matchen är den som han har varit mest illa ute i. Ja, just det. Så det är så här, visst, jag vet redan vad jag alltså ska jobba på allt där. Men, och sen jag vet Jörgen har kollat lite på den matchen, så att han har väl typ så här, han har sagt lite ish vad vi ska göra under match och grejer. Men jag känner att jag vill kolla på den bara på måndag, bara för att, och sen, alltså det ska vara helt ärlig, jag kanske inte titta på den, men jag tänker att jag kollar på den på måndag bara för att vara så här, ha lite fresh i huvudet, vad han kanske blir sänkt med, och du vet så här, vissa små detaljer bara för att ha det så här som fräscht i huvudet, vad han kanske är mer öppen för än annat. Sen kan jag inte räkna med att han är öppen med det när han möter mig, han kanske tajtar till om gamen och allt det där, det får man också ha i tanke. Men samtidigt, ja, det är bara, jag ska vara helt ärlig, jag struntar i den matchen eller inte. Det var så här, bara den dagen jag pallade bara inte kolla på hans match. För jag var så jävla arg att bara så här, fuck, jag kunde vara där liksom. Men har det gått bra nu efter, som du sa, du hade ju den här skadan och var tvungen att avboka matchen. Ja, nu. Nu säger du att din liksom förberedelse är bättre än någonsin. Har det varit en bra build-up till den här fighten? Ja, alltså nu, alltså jag åkte på skadan, men då är ganska så här bra form innan det, eftersom jag mot Fernando, ganska tight in på den. Sen fick jag skadan, var väl så här borta ett tag, men ändå så här fortsatt försöka hålla igång det jag kan. Hållit vikten jättebra. Jag brukar alltid, du vet, så här, svälla upp som en jävla ballong. Alltså, finns det någon bild på telefonen, du vet, när jag, till exempel när jag mötte Amir. Yes. När jag gick i 61. Vet, jag, alltså, jag är så här lite plufsiga kinder, vet, så här, lite gosiga farmorkinder att ta i. Så här. Alltså du vet när jag bantade ner dit, alltså de bara hängde som en jävla hund. Alltså du vet såhär, boom, bara rakt ner. Och sen tre dagar efter, så jag tror jag låg på typ 80 kilo eller något där. Alltså jag bara svällde upp, jag var helt... Efter matchen mot Amir? Ja. Alltså såhär tre dagar efter eller något där. Det var såhär 80 kilo. Var helt uppsvullen. Alltså det var, kolla bild på bild, det är såhär what the lite fuck. Lite så Paddy, så, ja men lite Paddy, så. Ja. Och det, så har det blivit varje match nu. Alltså jag har gått, jag har bara... Alltså det är två gånger jag äter så mycket så här spytt. Efter invägningen eller efter matchen? Nej, alltså efter matchen. Alltså bara en vanlig dag. Alltså jag, du vet, jag har bara ätit och sen bara spya. Alltså det är inte så här, av att jag känner att jag måste spy ut det för att jag har fått i mig dåliga saker, utan det är för att det är så fullt i magen. Men är det något vanligt för er fighters allmänt så här, efter en match? Just, alltså det, fan, det är många som snackar om det så här, faktiskt, så här, ätstörning, du vet, efter karriären. Du kollar typ på Prince Nassim, boxaren. Du kollar på typ Jake LaMotta. Alltså så här, många, du vet, var tvungna att banta hela karriären. Sen när de slutar, de bara, du vet, de fortsätter äta som att, du vet. Är det någonting ni känner sig efter matchen, ni bara kör på och... Alltså jag kan känna lite grann, jag är så jävla svag för öl. Ja, det är gott. Det är extremt gott. Ja, det är liksom, det är liksom, det står ju mellan mjölk och öl. Ja. Mjöd. Fast en blandning, alltså en cocktail med mjölk och öl. Ja, men det blir ju typ mjöd. Ja. Så det skulle jag kanske prova, jag som. Ja, cocktail. Nej, men jag kan faktiskt relatera till det, att när man väl har genomfört liksom hela bantningen och matchen, att man slappnar ju av. Ah, man går ju in i ett chill mode och bara slappnar av ett par veckor och dricker mycket öl och äter gott liksom, och tränar lite sämre, jag i alla fall. Men sen man tröttnar ju på det ganska fort. Det gör man ju, det är bara efter två veckor så har man ju liksom, då ser man sig själv som
liten tjockis. Ja, nej, ja, men där har jag problemet. Jag skiter ju i det. Du kanske är en liten tjockis. Jo, nej, jag är jättetjockis. Ja. Alltså, på riktigt. Ja. Alltså, jag tror fighter också är så här. Du har... Det finns ju massa olika ätstörningar. Ätstörningar är aldrig bra. Nej, oavsett vilket håll det är. Men fighter tror jag har... Du har alla ätstörningar. Ja, alltså, du har ju... När du bantar så... Ish, så gör du ju en påtvingad ätstörning. Ja, alltså att du svälter ner dig. Mm. Och sen, och då gör du under ett visst antal veckor som inte är bra. Alltså det sliter på kropp, det sliter på allting egentligen. Mm. Ja, allt det där. Sen när du väl är klar med matchen, det där är gjort. Nu, shit, nu behöver jag inte lida med. Nej, då ska du äta jag vet inte hur mycket vad. Alltså, och då går du upp jag vet inte hur många kilo, hur mycket som helst. Du bara sväller upp och du kan inte sluta äta. Alltså nej, det är som att man ska ta igen det. Ni vet våffelbaren? Ja. Och ni, alltså, i Västerås har vi inget... Shoutout våffelbaren. Ja, ni vet hur stora de våfflorna är. Ja. Alltså, det var en gång jag hade... Nu kan jag dra en hel dag vad jag åt. En dag. Och det här är en vanlig dag. Det är inte så här, det här är inte så här dagen efter match. Utan, nej. Alltså då hade jag ätit... Nästan efter varje match så äter jag godis till frukost. Godis. Ja, nej, alltså jag äter godis. Lösgodis. Ja, hur du äter det till frukost? Nej, alltså allt jag tänker att jag inte äter under kutten, det ska jag äta hela tiden. Till frulle liksom. Ja, nej, alltså så jag börjar med att äta massa godis. Och det kan också inkludera bullar och du vet allt det här. Ja. Alltså vi är jättesockersugen. Ja, men alltså bullar och boj till frukost, det är ganska... Ja, det är gott. Ja, det är okay. Men så här, lösgodis kanske inte är det godis som finns, men det är så här, bara, jag måste bara trycka i mig. Mm. Och sen, jag tror... vi drog till våffelbaren sen och skulle käka lunchen och så här, säkert ätit någonting innan. Och ni vet hur stora de våfflorna är. Ja, helt sjukt alltså. Jag tog en kebabvåffla då. Den käkade jag upp. Alltså, och den är stor. Det var typ den största de hade. De har tagit bort den nu, men den käkade jag upp. Sen tog jag en Oreo cheesecake-våffla. Den käkade jag också upp. Sen orkade inte tjejen sin våffla, så jag käkade upp hennes våffla också. Okay. En dime-våffla. Så jag käkade tre jättestora våfflor. Jag tänkte, du vet så här, alltså det var tungt, men jag kände mig fortfarande hungrig. Ah. Och jag bara, alltså är det här inte är det efter match? Det här är typ klockan, eller bara det här nu? Är ju bara en vanlig dag. Ah. Alltså på efter en match då. Inte nu under kutten utan. Nej, då hade jag mött Adesanya de här. Ja, då hade jag mött Beger. och sen påstår att jag är tjock. Och sen åkte jag väl hem. Fortsätter, kommer hem, äter så här, gifflar, godis, mer godis, vi bara kör på. Jag åker hem till en av Millis släktingar och så där, vi åker dit, tar lite träff. De bjuder på massa tacos och jag, du vet, jag trycker i mig 4-5 tacosar, jag har ingen aning. Alltså, jag lassar alltid stora tacosar. Det är knappt jag kan stänga tacosen. Nej. Och jag äter jättemycket där och de bjuder såklart på godis och allt det här. Jag fortsätter äta godis och jag känner då kände jag, okej, nu är det knas i magen. Nu är det, alltså nu är det inte bra. Så du vet, jag sitter ju i soffan helt ute så här. Alltså jag kan inte röra mig överhuvudtaget. Och sen jag kan inte prata med någon. Så jag antar att de försöker prata lite med mig, men jag bara mumlar lite så här. Det är så. Och sen blir det dags att gå. Så vi taggar iväg. Och sen Mille är alltid så tjurig på mig om jag inte kör hem. Så jag bara, Mille, du måste köra hem. Hon bara, nej, det vill inte jag. Du vet så här, jag bara, jag bara, men du måste, snälla, jag mår inget bra. Jag bara, du måste köra hem. Alltså, jag kan inte ens stå. Nej. Det är helt omöjligt. Så jag sätter mig i bilen. Och sen hinner vi köra i kanske 10 minuter med bilen. Jag bara, du måste stanna nu. Hon bara, varför det? Jag bara, jag måste spy. Så jag, så vet, hon stannar bara mitt ute på motorvägen. Men jag bara, är tvungen. Och bara, alltså jag bara, dunderspy direkt. Men, no shit, men sen kom jag hem. Alltså, jag hade ju typ tog för mycket. Men sen kom jag hem och jag fortsatte äta. Alltså det låter ju inte... Nej. Alltså sen efter typ den dagen, jag kanske gick loss någon dag till. Men efter den dagen, då bestämde jag mig. Jag bara, okej, okay, jag kan inte göra det sen. Efter allt det här, du är fan störd alltså. Nej, alltså det går inte. Jag kan inte göra mer. Det låter nästan som alltså, så här, självskadebeteende. Ja, nej, alltså det var helt sjukt. Alltså, det är verkligen så här. Det är nästan bättre att du skär dig själv. Jag skadar mer alltså. Ja, helt sjukt. Nej, men alltså det... Efter den dagen var det typ så här, okej, du kan inte hålla på så här. Det går inte alltså. Det är sjukt. Men jag snackade lite med Jörgen igår faktiskt om dig, Löv. Och då var det allmänt så här, hur du kom in på MMA. Och han sa en sak. Jag kommer ihåg första gången jag såg Löv på klubben. Alltså han hade den sämsta frisyren man jag har sett i mitt liv. Du såg aldrig den. Men vad är det för frisyr? Nej, jag har haft långt hår. Nej. Jo. Hur långt hade du då?
Alltså, nästan axel långt alltså. Så när du kom in på Fight Club första gången, då kommer du in ja, tänk dig en liten svensk unge kommer in där, 17 bast, för att han är någonting. Långt, lockigt hår hade jag också. jag har ju lockar alltså, så tunga lockar alltså, det ser, vet. Och så hade jag, fan var det, jag hade alltid halvtoft också så här, eller när jag tränade. För när jag spelade fotboll så hade jag alltid typ så här pannband eller något sådär. Och så hade jag alltid halvtoff. Så jag kommer ihåg, Tobbe var så jävla förbannad på håret. Ja, på ditt hår? Ja, på håret. Och jag hade ju det där och jag tyckte ju, då det var nej. Jag tänkte, tjejerna tyckte om långt lockigt hår, du vet. Jag tänkte, jag bara, det är det här man ska ha, du vet. Men sen när man börjar fightas börjar man inse att fan, det slits ju ut hår hela tiden och du vet allt det här. Och sen Tobbe bara, fan, du måste raka av det här. Det går inte längre. Jag får ju hår i munnen hela tiden. Men, när du kom till Fight Club, alltså du, hur började du träna med mat från början, tänker jag? Alltså, du kom in på klubben liksom, hade du någon kansvart bakgrund eller? Nej, alltså faktiskt, innan jag började träna MMA så jag hade inte koll på någonting nästan. Alltså, hur kom du in på det då? Det, alltså morsan skickade mig det. Alltså helt ärligt, jag visste inte ens vad det var typ. Alltså jag har väl sett någonting så, alltså typ såhär, bara swisha förbi någon kanal eller typ såhär med kickboxning eller WWE eller sådana saker. Det har jag sett lite på när jag var en liten grabb typ, så, speciellt WWE. Jag satt och kollade lite på kickboxningen, satt jag också kollade lite på. Men det var inget såhär jag var intresserad av. Jag följde ingenting. Nej. Ingenting, jag bara, det här ska jag göra. Det var mer såhär, ja, coolt att kunna det här typ. Kunna slå folk på käften typ. Men alltså jag har alltid levt för fotbollen. Alltså egentligen. Så det har ju, jag har varit så jävla fokuserad på det. Jag tränade ju inte lika mycket som jag idag kanske, men jag tränade mycket fotboll när jag var liten. Och jag var ändå duktig. Så jag vill inte påstå att jag var bäst, men jag var ändå bra liksom. Jag ändå spelade pojkallsvenskan på hög nivå i Sverige och allt det där. Men sen slutade jag. Jag började idra med någon coach jag hade där. Och jag har alltid varit så jävla... vad heter det? Ego. Alltså, ja, speciellt när jag var yngre. Då var det så här, sa någonting... Sa någon... något till mig, då var det så, nej, alltså jag var jättetrotsig allt. Så var det någon gång jag sa någonting och jag bara kastade en klänna och bara sluta med det. Han bara, du kan inte sluta, bara, du är duktig, bla bla. Sen jag bara, fuck det. Och sen gick jag väl ett halvår i alla fall, utan att hålla på med någon sport. Och då började jag väl strula mer än vad jag brukar göra, eller brukade göra. Och utanför då, alltså? Ja, exakt. Och då sa morsan, det här funkar, du måste göra någonting. Alltså det funkar inte om du inte tränar. Så då hade hon sett någon annons i tidningen typ. Nice. Såhär, Fight Club hade någon öppen träning eller vad det var. Så skickade hon dit mig. Och sen när jag väl kom in, jag bara, what the fuck är det här liksom? Jag fattar ingenting. Och sen, har du något starkt minne av var Tobbe där på plats då? Nej, jag har ingen starkt minne av första gången jag klev in där faktiskt. Det har jag inte. Men jag vet att alltså jag tänkte såhär, fan, såhär, ska jag göra nu? För jag vet att jag kom dit med en polare också. Så jag var inte där själv, utan det var jag och en klasskompis som gick ihop. Sen började vi köra och vi fastnade ju såklart för förstående biten. Så vi började thai. Jag tror jag gick en all-style match typ så här, 3 månader efter jag hade börjat. Oh, just. Och jag dunde torsk. Jag var så jävla dålig alltså. Nej, alltså jag var riktigt usel. Och sen ja, men sen fortsatte träna. Sen har jag alltid varit så här av och på hela tiden också när jag väl började. Så att egentligen har inte jag tränat ordentligt förrän jag började på karriär. Nej, för det var också en sak Jörgen sa faktiskt, att du var lite så här, du var inte riktigt all in i amatördagen också. Du kunde gå så här tävlingar utan att vara förberedd typ, och sådana där saker. Sen det känns ju någonstans som att i din proffskarriär har du tagit lite mer seriöst och liksom tagit det till nästa steg. Jo, men det är lite så här, jag känner inte att jag kommer ihåg, jag vet inte om det var jag som sa till Jörgen eller om jag frågade Jörgen så här, bara, fan, kan inte jag gå proffs typ eller något där. När du var amatör? Ja, men det var inte så att jag så här krävde att bara, jag vill gå proffs, jag är så här duktig liksom. Utan jag för mig att det var typ lite så här, typ när skulle jag kunna gå proffs eller något där. Han bara, typ något sånt, jag vet inte exakt hur det var, men då sa han bara, du måste börja träna mer. Och då var det så här, okej, jag har inte vetat om jag vill det här eller inte. Nu måste jag bestämma mig. Vill jag det här, då kommer jag köra stenhårt. Eller vill jag bara fortsätta som jag håller på nu, bara så här, småträna lite då och då och sen bara hoppa in och köra match någon gång ibland.
Det grejen är så här, just med jag tror jag kommer ihåg den delen att du sa det till oss en gång, eller hur? Mm. På kontoret, gamla kontoret. Så jag vet inte själv om jag är proffs eller inte proffs än. Mm. Vi pratade om det innan din proffs debut. Ja, men det kan vara jag kommer jag kommer göra flashbacks så att vi satt på den där gula sofforna. Ja, men det kan vara. Alltså, jag måste bestämma. Vad sa du? Vem var det du mötte? Amir Malikpour. Var det Amir? Ja. Jag kommer ihåg vi satt där och så sa något så här. Ah, jag måste bestämma mig bara. Sen sa Mille, han bestämde sig redan. Sen sånt där var det, men... Du sa jag måste bara tänka om jag skulle bli proffs eller inte. Och sen blev du proffs. Ja, sen gick jag. Alltså när jag bestämde mig, okej, nu jag går proffs. Alltså då går jag in helhjärtat. Då är det så här, alltså så mycket jag älskade fotbollen när jag var liten. Så mycket kommer jag tvungen att älska den här sporten också. Och då var det så här, nu kör jag fullt ut liksom. Mm. Det spelar ingen roll om någon säger till mig, vad de än säger, jag kommer köra liksom. Jag har bestämt mig, nu kör jag. Och då kör jag precis som jag ska vara. Jag ska vara professionell i allt jag gör. Det kommer till, och nu kan jag inte påstå att jag var så professionell med maten med tanke på vad jag sa. Men alltså jag ska försöka vara så proffsig jag bara kan på alla möjliga sätt. Speciellt när det kommer till utövandet av sporten. Mm. Hur jag tränar och allt det här. Så då har jag bara i princip gett mitt liv till det. Jag har slutat jobba fulltid. Yes. Visst, jag jobbar lite grann. Bara för att jag är tvungen att få in någonting. Men det är inte mycket pengar liksom. Alltså det är... Man lever fattigt liksom, vilket jag sponsorer hjälper till jättemycket och sånt. Men det är inte många som vill sponsra fighters, så det blir ännu tuffare. Speciellt liksom. Så här, en sak med fighters liv i början av karriären, när man behöver som mest pengar, då finns de inte. Nej, det är så här, sen när man klarar det, då kommer ju allihop. Men det är så sjukt egentligen. Men alla vill ju vara med när det går bra liksom. Så är det, så är det ju 100%. Och det är sån här som jag har sett också liksom, det är... Folk vill inte sponsra i början. FCR, samma sak. Det är samma sak där. Det är inte så att... Alltså idag går det framåt självklart, men det tar långt jävla tid innan. Sen måste du göra resultat. Gör du resultat, då kommer det. Alltså, ja, det är allting. Och då tar du kapp hela skiten. Ja, exakt. Men det är ändå bara... Alltså det kallas ju typ fight the life av en anledning liksom. Ah, alltså, det gäller att offra för att få någonting tillbaka liksom. Och det är lite det stadiet jag är i mitt huvud nu. Mm. Att det är så här... Skiter i vad som händer. Om någon skulle säga att du är tvungen att bo i bilen i ett år, då får jag bo i bilen. Är det någon säger att men bo på mattan, men då bor jag på mattan. Är det någon som, alltså förstår du, det är som att jag bara, där jag hamnar liksom. Jag skiter i vad som händer. Det enda viktiga är att jag får träna och att jag får gå matcher. Och att jag håller mig skadefri. Och som du sa här tidigare, att när du bestämde dig just för att gå proffs, då tog du det mer seriöst, att du tog verkligen det. Om jag ska träna den här sporten lika mycket som jag gjorde fotboll och ha kärleken för den. Och det gjorde du. Mm. Du körde in i proffsdebut mot Amir Malikpour i 61 dessutom kilo. Och det var ju liksom en tuff jävla start på proffskarriären. Alltså du fick ju inte vilken motståndare som helst. Ni hade undvikit varandra lite i amatördagarna som jag fattar. Och sen i din proffsdebut så bestämde, alltså då blev matchen av. Ja, exakt. Berätta lite allmänt om den matchen. Alltså så här, proffsdebut, Fight Club Rush, UFC Fight Pass. Det var under pandemin. Ja. Det jag tänker på, jag kommer ihåg att det var ju den första och sista matchen du har kört i 61, eller hur? Nej, jag har bara haft den där. Och weightcutten allmänt, jag kommer ihåg någon story du berättade att typ efter invägningen då du gick hem och typ lade i badkaret eller någonting. Ja, svimma av och vad fan hände? Berätta lite. Så, om nej, det. Men jag kan först ta lite matchen. Matchen, alltså jag ska vara så här, fram nästan av alla mina decision-matcher och Amir-matchen är jag missnöjd över. Amir, så egentligen är jag bara nöjd med en match. Och den är jag knappt nöjd med heller. Jag är inte nöjd med någon. Och vilken match är det då? Alltså det är typ lite Rasul-matchen. Bara för att han var jätteklurig att typ läsa av. Men jag lyckades till slut få till det. Och mattan var jävligt hård. Ja, och det också. Och jag lyckades ändå få till det. Så där var det så här, okej, men jag lyckades få till det liksom. Men alla andra matcher, om jag kollar på Amir-matchen. Det är bara för att jag vet att jag har mer att ge. Mm. Men också det jag är väldigt stolt över mig själv över alla matcher som jag har gått är att kolla jag till exempel på Amir-matchen. Min nivå i strikingen där är inte bra. Nej. Nej, alltså, vem som helst kan gå tillbaka och kolla på matchen, den är inte bra. Visst, jag knockade honom. Men nivån som striker då, den var inte så jävla bra. Jättemycket ettor, sega ettor, ingen guard, ingenting. Fotarbetet inte alls med, blev mycket prickad av low kicks, vilket jag absolut inte blir idag. Alltså bara mycket var jättefel där. Och bara jag kan se tillbaks på den matchen och fortfarande se att jag är en amatör i hur jag beter mig under matchen. Mm. Vilket
jag tittar tillbaks och bara, ej, det, mina beteenden från amatörtiden är fortfarande kvar. De ska inte finnas där längre. Och efter varje match jag går så ser jag alltså, en ganska stor utveckling. Kolla bara från Amir till säkert Samuel-matchen. Alltså det är inte ens långt ifrån varandra egentligen. Nej, nej, så är det. Och det är en sjuk höjning i min striking om jag kollar tekniskt. Mm. Samma med Bark mot Fernando. Men jämför dem. Sjuk höjning i min striking. Alltså, du tajtar till. Mycket mer tajtare. Det kommer flyga kombinationer. Och idag är jag 1000 gånger bättre. Mm. Och det har inte ens gått lång tid från Fernando till den här matchen egentligen. Och jag känner hur jag bara blir bättre och bättre och bättre och bättre på alla nivåer. Det spelar ingen roll om det är grappling, striking. Jag bara känner hur jag... Alltså min utvecklingskurva är så brant just nu. Så att det är så här... Just nu känner jag bara... Alltså det ger mig vilket... Jag vet inte hur lång tid, men alltså det spelar ingen roll. Hade Dana ringt till mig och typ så här... Ja, men du kommer gå en UFC-match idag. Mm. Alltså det känns som att min hjärna hade bara... Boom! Och sen hade... Jag har varit på den nivån på en gång. Alltså det är typ så... Den är jävligt brant just nu. Och det tycker jag om. Alltså att jag ser... Det ger mig väldigt mycket självförtroende i nästan allting. Jag har väldigt mycket fokuserat på min striking. Mm. Och jag har fokuserat på min grappling också. Jag, på så vis. Men jag har bara fokuserat lite på strikingen. Mera. Men grapplingen har jag också såklart fokuserat på. Den har blivit mycket, mycket, mycket bättre. Mm. Men det kommer komma en tid där jag lägger lika mycket tid på min grappling som jag gör på min striking också. Mm. Och det kommer förmodligen vara dagen innan jag gör min UFC-debut, för där vet jag att också det kommer behövas liksom. Om vi går tillbaka lite till Amir-matchen, jag gick iväg lite nu. Just den matchen, som du sa, det jag blev mest imponerad just av debuten och sådär. Du tog en tuff motståndare, du körde 61, och att du visade ändå någonstans att jag kan inte bara knocka folk i första ronden som man såg i amatördagarna och sådär. Mm. Du gjorde det ändå i sista ronden. Mm. I sista minuten eller vad det var där. Efter en sådär tight match fram och tillbaka och sådär. Och Amir dessutom liksom. Mm. Så du visade redan där i proffsdebuten att såhär, ja men vad fan, jag är inte bara första rondsfighter som gasar ut och sådär. Utan du lyckades med någonting senare ronder också. För det är en sak som kanske många inte har. Alla kan ju knocka när de har energi första ronden och sånt. Så det var ju väldigt imponerande tycker jag personligen, vad jag tyckte på plats. Men som du ser, sen dess har man ju bara sett den här utvecklingen. Alltså det har gått bättre och bättre. Men en tendens som du sa, du är aldrig nöjd. Nej, jag tror att det är viktigt att hålla så. Alltså det spelar ingen roll om man har vunnit eller förlorat en match. Alltså. Ja, jag är ju likadan i min så här, profession. Alltså. Så ja. jag var typ mest nöjd med FCR1. Alltså förstår du? Jo, men jag tänker alltid, det var någon som sa, det kommer alltid finnas någon som är bättre än dig. Ja. Och jag jagar den som inte finns typ. Det är typ det. Det är en illusion. Ja, exakt. Det är ju det. Jo, men jag bara jagar den hela tiden. Det är som att när jag är ute och springer i intervall eller någonting, han bara är där, jag bara tar han. Men det är liksom, jag bara springer. Samma med allt egentligen. Alltså det finns alltid någon som är bättre än dig och du ska ändå försöka gå efter den människan hela tiden. En sak som många inte vet om, jag kommer ihåg din match på FCR12, main event mot Samuel Bark. Också igen, en tuff motståndare som kom efter liksom en sjuk knockout mot Baysangur Makayev och massa andra matcher. Och det var också en sån här två prospects, lite som Luke Riley i matchen nu liksom. I Skandinavien liksom. Ja, i Skandinavien. Och en sak som många inte vet om, som jag tror många inte vet om, du hade ju en jävla svullen hand. Alltså du hade ju någon spricka. Jag pajade handen då också. Ja. Det var nära att matchen blev avbokad. Ja. Berätta lite om det, för jag vet inte om många vet om liksom, hur det såg ut egentligen när du... Nej, jag har haft lite handproblem i mina dagar också, alltså typ med leder och bland annat och knogar och hittan och dattan. Ja, det är alla fighters egentligen typ har lite förmodligen, men vissa mer än andra. Men jag var på Kraft veckan innan matchen. Jag kommer ihåg, Jörgen sa också till mig innan jag skulle dit. Han var ingen hård sparring nu. Ingen hård sparring. Var det en vecka innan eller något? Ja, det här är väl Ja, helgen innan. Ja, det är prick en vecka. Mm. För de har sparringar på lördagar. Så jag är på Kraft och jag kommer dit och Jörgen säger bara ingen hård sparring, ingen hård sparring. Han var inte med då, så att Jörgen är inte med. Han hade inte koll på mig då heller. Så att då var det bara att alltså jag åkte dit själv liksom. Mm. Sen åker jag dit och jag träffar Nico och hälsar på alla de här. Han bara, du vill ju köra hård sparring? Jag bara, ja. Och sen skickar han in mig med Johnny, Toma och en annan kille. De skulle köra gubben på mig. Så jag kör ju på. Jag tror jag slog sönder den första ronden. Handen alltså? Ja, handen gick av. Alltså,
spricka eller någonting i knogen. Och sen jag kommer inte ihåg vad fan det var. Skitsamma, men det var någonting knas med handen. Och sen fortsätter jag köra rond 1, rond 2 och sen på rond 3. Alltså då är det ändå så här, du vet, adrenalin är helt uppe, och på rond 3 så ska jag bara toucha gloves med Johnny, och så vi ska börja på rond 3. Och vi har touchat gloves och sen ska skicka jabben. Alltså vi är på väg att kasta den och jag bara känner det bara ilar i hela handen. Jag bara, what the fuck är det här? Mm. Och sen tar jag av mig handsken och den har ju svullnat upp. Och jag bara, nej. Alltså, jag kommer ihåg när vi har ju en grupp, jag och Zlatko och Jörgen, en gemensam grupp. Och sen bara, så här, det var ju typ sådär på lördagen eller någonting. Jag kommer inte ihåg. Jag bara, du, lövs hand. Jag bara, alltså när jag hör så här main eventet, ja, jag åkte hem till Jörgen för jag var skitnervös. Alltså jag tänkte, du vet, jag bara nej, alltså jag bara vi kommer säkert ha boken hela matchen. Jag kan nästan slå vad vad Jörgen sa. Sluta pip. Ja, nej, alltså jag skickade till honom också. Alltså det var, jag tror det var bara, det har hänt någonting knas. och han bara, du är så här, vadå typ. Och sen jag skickade, för jag hade åkt till en privatläkare i Stockholm då, tror jag det var. Ja, exakt. För jag fick en akut tid där. Yes. Och sen åkte jag dit och han kollade allting, lindade, vet, bla bla. Sen kom det fram att den var knas. Och sen så skrev jag till Jörgen, jag bara, det är ingen bra. Jag fick sms av Jörgen med handen, jag bara, ja, jag skickade en bild, jag skickade en bild också. Mm. Jag bara, det är ingen bra det här. Och sen sa han, kom hit. Hem till honom. Ja, jag för mig, jag skrev något sånt där. Så jag åkte hem till Jörgen, så vi sitter hemma. Och du vet, Tobbe kom också. Uppriktningssamtal. Alltså, det var så jävla nojigt. För det var så här, jag tänkte bara, fan, jag möter Bark. Jag kan fan inte gå en match med Utan hand, jag måste ju ha fan två händer. Fan, ja. Han är striker. Och jag bara, jag är också striker. Men han har ju varit på högsta nivån, du vet. Jag bara, alltså, vadå, ska jag gå in med en hand mot en sån? Det är helt omöjligt. Sen, du vet, Jörgen bara, sluta pipa, du vet, allt det här. Han bara, du, fan, du kommer vara bättre än någonsin med den här handen. Och du vet, jag började tänka, vad fan, kanske. Och sen, du vet, kommer Tobbe, och du vet allt det här. Och Tobbe är också så här, bara, fan, det är lugnt här. Han bara, det kommer gå hur bra som helst. Han bara, du kommer vassare än någonsin, alltså. Du kommer vassare än någonsin. Jag bara, det är så här, skeptiskt. Okej, men vi kör då. Jag tänkte, jag ska inte tänka alls på den här handen nu. Jag kan inte hålla på att tänka på den här, det går inte. Jag bara, fokus Bark. Och sen börjar vi köra plattor. Och det första Jörgen är, han håller vänster. Och du vet, han håller vänster och jag slår vänster. Och jag bara, och han bara, vad är det? Jag bara, vänster, den är knas alltså. Och han bara, skit vänster. Han bara, ingen vänster nu på mitt. Så jag bara, okej. Sen gick vi in och körde. Och sen, alltså, jag slog ju vänstern ändå. Och jag sket ju om jag hade ont. Men det var ändå så här, det var ett störningsmoment. Och jag tror, ett sätt kanske var bra att det blev som en bark. För att jag blev lite passiv. Lättare och passiv. Mm. Och du vet allt det här. Gick inte lika mycket med power som jag brukar göra. Mm. På grund av att jag var så jävla nöjd och fuckade handen ännu mer under matchen. Mm. Men vad tycker du sådär? För att det är ju någon grej så här, fight week. Alltså vi kan inte ljuga. Det är mycket spöka som går runt i huvudet. Mm. Tycker du att en coach som kommer sådär, för det är också BG, och bara, som är som Jörgen och Tobes lite mentalitet där, men vad fan, du vet, så här, bit ihop och kör. Tycker du det är bra? Alltså vad känner du? Behöver du den pushen liksom med fight week? Alltså? Jag tror att det är lite båda. Jag vet inte om BG håller med där, men jag tror att det kan vara lite båda. Alltså det kunde ju lika gärna gått åt helvete. Ja, men det gick alltså, ju bra. Ja, exakt. Det gick ju bra, men det kunde ju lika gärna gått åt helvete. Ja. Och egentligen samma när jag mötte, alltså det är lite ballt, men det är också så, det är nog ganska vågat. Alltså gå emot Rasul, ja, som jag mötte i högre vikt i Finland, och gå 74 kilo. Det är fan nästan BG's viktklass. Ja, jag kommer ihåg det. Men Jörgen skrev, ja, men, du, vi har match i Finland 5 dagar, något sånt där, eller? Ja. Jag bara, vem? Rasul Kataev. Jag bara, svenska mötnaren Löv. Jag bara, va? 74? Ja, så här, nej. Nej, han är liten, det är lugnt. Sen bara, uff. Jag bara, fuck det här. Och sen FCR snart var det också. Ja, det exakt. Det var tätt inpå, ja. Eller? Hamid Sadid eller vad det var? Mot Hamid, ja, det var Hamid innan den. Och sen, ja. Men alltså Jörgen är ju så jävla skön så där. När vi var i Polen och mötte Daniel Jarkowski. Ja. Jag fick ju benet avsparkat i andra ronden, tror jag. Alltså smalben eller vad? Ja, du har ju två ben i smalbenet. Fibia och eller vad fan är det? Nej, jag har fått berättat att det var tån.
Nej, det var smalbena. Var det smalbena? Vi kom in i tvåan också. Det yttersta benet hade ju gått helt av. Åh fy fan. Jag sa till Jörgen i rondvilan. Efter första ronden då, eller? Nej, det var andra ronden det här hände. Och i andra ronden så bröt jag tummen också. Eller åkte du led? Visst var det? Var inte den åkte led. Den satt jag uppe på handryggen, tumknogen. Liksom. Jag kommer ihåg, vi kom in i buren, jag och Jörgen, så jag ser din tå, alltså, vad heter det? Tummen sitter helt snett. Ja, det var ju liksom, och jag sa ju till er då, liksom, du, fan, det benet och tummen, liksom, det är något som inte stämmer. Nej, fan, tänk inte på det. Det är liksom ingen, nej, alltså, det är något som är av, liksom. Men där är ju också det, att när matchen var klar, så sa jag, fan, jag vet inte om det var jag eller Jörgen som sa att vi kan inte åka till en jävla polsk sjukhus. Nej, det var liksom, så här var det. Jag, du och Jörgen, så vi går behind the scenes, okej? Okay? Ja. Din tumme står helt, jag ska bli bort kameran, där. Den står typ där, så. Ja, den står och vänder inåt. Tummen är vänd inåt. Jag kollar på din hand och bara, shit, där, fucked up. Och det här är så haltar du också. Jag la inte så märke till benet. Bara... Ni trodde ju inte på att jag hade ont i benet. Nej, benet, man såg, ser man att du haltar, då alltså, det betyder att det är ont. Ja, alltså, så känner jag. Jo. Alltså, det drar inte. Jag ska komma lite vidare. Sen går vi till backstage, så kommer vi till läkarna, och läkarna säger så här: bara, du, vi ska till sjukhuset. Vi väntar på ambulansen, ska plocka er nu. Och du bara, vad sa han? Vet, vi ska till sjukhuset. Och Jörgen bara, fan, ska vi sitta hela jävla natt i en jävla polsk sjukhus, aldrig i livet. Nej. Och du bara, vänta, nej, no, skriker du. Sen gör du så här: han tar din fucking tumme och drar tillbaks. Vänta, bröt du tillbaka? Han bröt tillbaka det själv. Alltså, jag bara, jag satt och kollade på det här, de här polska sjuksystrarna och läkarna bara, Viking. Viking. Ja, men du vet, det gjorde så jävla ont, så det kändes ju liksom inte något extra. Nej. Att jag gjorde sådär. Sen drar jag tillbaka det här och sen är allting chill, så alltså, haltan, så jag helt såhär, fan, torskar det helvete också, vet, mot Janikowski. Det var såhär, i hotellet, alltså galan var coronagala, 300 pers max. Ja. I hotellet bodde vi, och då galan var ju där. Och sen bara, nu ska vi äta, sen till BG. Och vet, vi ska kolla i hotellet, allt är stängt, klockan typ 10-11 coronatider. Ja. Vi kollar vad som är öppet. McDonald's, 2 km bort. Det är spöregnet ute. Och Jörgen bara, jag kan inte gå. Alltså, fan, du vet, jag kan inte gå. Sluta, nu ska vi åka och köpa McDonald's. Ja. Jag bara, Jörgen, vi fixar det och sen kommer vi tillbaka. Tur att du inte hängde med, för vi stod i drive-thru-kön. Ja. Okay? Utan bil, det spöregnar. Folk tutar åt oss såhär, det är bara drive-thru. De står i drive-thru. Vi står i hela vägen. Ja. Och när vi kommer såhär, bara, vilken bil har ni? Man bara, vi har ingen bil. Vi måste äta. Och så han beställde såhär, massor med hamburgare, skitvett. Sen gick vi tillbaks, satt han åt, vi satt och drack öl. Ja. Och sen drog vi till flygplatsen på morgonen. Ja. Men alltså, när du bryter tillbaka stämmen, har du kollat upp det efter, så har du gjort det rätt eller någonting? Nej. Alltså den är ju konstig. Den är ju inte bra liksom, men den håller. Den har ju läkt. Har du inte haft några problem sen dess alltså? Inte tummen, det är bara att den liksom knakar lite. Ja, men det är något som den läkt ihop fel, men jag har inte så jävla ont. Man ser ju att det är konstigt liksom. Ja, det är en liten alltså, ja, men den sitter fel. Ja, men det är samma när jag håller upp mina, så ser du, den här är flexibel. Ja. Och den här är bara spikrak. Ja, precis. Ja. Det är den här som är. Ja, exakt. Det är lederna som är knas. Ja. Helt jävla sjukt. Alltså, på tal om den här resan, så kommer du ihåg när vi ska in på flyget? Du är flygrädd som fan. Ja. Så sitter vi där, du vet. Den jävla Det var ju, kom i någon polsk med en liten skruvmejsel. Ja, exakt. Ja, alltså, vi hade motorproblem. Vi kunde lyfta en timme. Och BG är jätteflygrädd. Och du är en gammal polsk gubbe. Han har alltså, liksom en skruvmejsel i handen. En rostig gammal skruvmejsel som man ska gå pilla med i planen. Ja. Medan ni sitter och ska fly off. Alltså. Du fattar. Alltså, vi har ju det motorproblem. Och han kommer med en liten stjärnmejsel. Ja. Och Jörgen, vad ska du göra med den där? Och det, jag är inte flygrädd för 5 öre. Men jag såg gubben kommer in. Han ser ut som min farbror. Han är typ en släkting från Serbien som jobbar med elektriker med glasögon, du vet, och han ska laga planet. Han kommer in så här, jag bara, shit, vi har motorproblem, vi måste byta. Men jag tänkte så här, vi måste byta flygplan. Nej. Det är så, det var jag tänkte, vi ska in i annat flyg. Jag var ju helt med på din bana. Och sen bara, gubben kommer med sån här glasögon, du vet, chocka. Ja. Bara, kolla lite såhär. Skruv mig. Jag bara, det här är en handlid mekaniker. Vi såhär, jag fick hjärtklapp. Ja, jag bara, men då, jag begger bara, fan, jag tänker. Och så sitter Jörgen på sidan. Nej, men fan, dör vi så dör. Jörgen sover säkert. Innan ja, nej, men han sa ju bara, dör vi så dör. Innan vi lyfte dem. Så satt han såhär, alltså,
Finland där uppe, vi ska dö, så dör vi nog. Precis, ja, det var ju så alltså. Jag bara, fuck, vet, jag, en timme och 20 minuter flyg. Jag har aldrig svettat så här i mitt liv. Men det flög perfekt. Jag kände men vad alltså, var det han fixade propellen eller vadå? Jag gick in och kollade på, alltså, det var lite flyg så här, två sitsigt, du vet, två inte tre. Ja, det var det så propellerplan. Nej, det var men det var små motorer, det var ingen stora, du vet, lott. I och för sig, de är jätteduktiga, de hade haft en enda krasch. Ja. Men när jag såg gubben typ pension klar, trött. Jo, men man blir ju nojig, det blir man ju. Med rostig jävla skruvmejsel och ska fixa det här flyg som vi har. Det var inte. Nej. Men det var ju som när vi skulle till Finland. Ja. Nej, det var ju också så. Den resan var ju jätterolig. Ja, den är faktiskt rolig. Det började, alltså den här storyn är faktiskt. Så det här var när du skulle möta. Nej, det här var när. Jo, vänta. Safi Dulla skulle ju gå. Ja, Safi skulle gå. Var du med då eller? Ja, och jag skulle coacha Safi. Ja. Och sen Jörgen följde med för att coacha dig. Ja, så jag skulle möta, vem var det? Amala, va? Ja, och VG skulle hamna. Och det var så roligt, för den dagen för mig, alltså, jag kunde inte hålla mig skratt. Bara för, så vi förklarar för folket, så Safi Dulla skulle möta en fighter i cage. Jag tror det var Hamadara. Han, Abdo förlorade mot Hamadara. Ja, Hamadara. Och VG skulle ju möta, efter sin comeback på FCR, skulle han möta Amala. Finnen, en vecka senare på cage. Och så de åker, de är på väg till Finland. Exakt. Och så, du vet, jag börjar med, jag kommer hem till Jörgen. Jag sitter där, väntar, hälsar på Jörgen. För det var du skulle komma hem till Jörgen också. Så jag sitter och väntar in BG där, så kollar han och så kollar lite så här, hur vikten, du vet allt där. Så kommer han in. Och han är så jävla förbannad. Han går in. BG. Och han fryser. Massor. Ja, just det. Värmen i bilen hade gått sönder. I december månad. Ja, det var ju, alltså, det var 20 minus ute. Jag hade ingen värme i bilen. Han kommer in och han darrar. Nej, min egen bil. Han kommer in och darrar som fan. Jag tänker, jag kommer garva åt han. Jag vet att han kommer vara tjurig för att han inte får äta. Så jag var redan glad innan jag skulle träffa dig. Och sen kom han in och det så här darrar. Och jag bara, varför då? Han bara, biljävel. den har inte haft någon jävla värme på hela vägen. Jag har ju suttit och frysit i två jävla timmar. Och på att jag bantade hjälpte inte. Det är allt det här, han blir helt förbannad. Och sen åker vi in. Det är så jävla arg. Ja, nej, men alltså, ja, men den dagen börjar ju skitdåligt. Vänta, åker du hemifrån? Ja. Så bara så vi ska förklara för folket, Begge, hur långt bor du från Arlanda? Västerås. Ja, men det är ungefär 2,5-3 timmar. Ja, så han åker, han weightcuttar, han har ingen värme i bilen. Han är på väg till Finland och ska slåss. Det är 20 minus ute. 20 minus? Det är första gången jag bantar ner mig liksom till 79 eller vad fan vi skulle till. Så jag var ju redan sned liksom. Men jag kommer hem till Jörgen och där sitter Alex och Safi. Ja, vi åker därifrån. Vi kommer till Arlanda. Hur fan var det sen? Ja, men allting gick väl bra liksom. Vi sitter och väntar på planet. Planet var försenat först typ 45 minuter. Och under den tiden så ringer ju vad fan heter Jukka. Han? Jukka. Och sa att Amala har dragits ur. Han har fått något sjukdomstillstånd. Vad fan det var. Och det här är liksom dagen innan invägningen. Vi sitter redan på flygplatsen och har checkat in. Och jag bara, okej. Okay. Hur gör vi nu? Jörgen sa, har ni någon annan? Vem som helst. Tiden tickar på liksom, för planen lyfter. Jag lämnar inte liksom, familj och åker till Finland på en semester bara. Vem fan gör det? Ja, och så till slut men alltså, de lyckas inte hitta någon på så kort varsel. Alltså, det fattar man ju såklart. Det är nästan omöjligt. Men då sa vi, ja men okej. Okay. Ni har ju två killar i 77 som ska mötas. Splitta på dem. BG möter båda två samma kväll. Jocka bara, är du allvarlig? Ja. Ja, vi kör. Jörgen lägger på. Planet vart försenat. Planet är försenat. Ja, planet vart försenat ytterligare en timme typ. Så det var ju typ försenat 2 timmar. Det var ändå tur alltså. Det var jättetur. Annars hade vi suttit på det jävla planet. Det
hade varit typ finnare. Alltså, ja. Först fryser han, sen weightcutter han, sen ska han sitta på ett plan. Ja, han vet inte om att han har match eller inte heller. Och det var det som var så roligt också. För alltså, av någon anledning så blir jag, alltså jag skrattar jättemycket när folk har det må dåligt. Ja. Jag älskar det. Skitförbannad och tjurig. Och BG sitter där och han bara, hittar honom jävla motståndet. Ja, ja, och alltså, till och med när vi lägger fram det liksom, jag ska gå två matcher på en kväll. Ja, ja, ja. Efter varann liksom. Ja, ja. Eller det, noll match. Vad som helst. Alltså vad som helst. De håller på att fixa vad som helst. Bara för att jag har gjort det här i onödan. Så han inte åkt till Arlanda i onödan. Vi sitter där och jag tänker, fan vad roligt om BG följer med, du vet. Ja. Jag bara, det är roligare om vi hela gruppen. Alltså det blir alltid roligast, du vet. Men de lyckas inte hitta mig. Så jag liksom, vi hade ju tur, de kunde ju plocka ut väskan från planet. Nej. Jo, de fick plocka ut den. Ja, och det roliga var, jag försökte övertala BG, för jag ville ju ha med han ändå på resan. Jo. För jag ville ha med BG, jag bara, BG kom igen, fan. Det är ju skitroligt att åka till Finland. Fan, vi festar, du vet. Ja. Så han fick gå matchen, han vinner den här säkert. Vi kommer ha skitroligt, du vet, skoja, bara äta god frukost, skitkul, du vet allt det här. Det blir skitroligt, vi har allt betalt. Vi har inga problem, han bara, tror du på riktigt att jag kommer lämna fru och barn hemma för en jävla semester i Finland? Han bara, Finland kan jag åka till när fan jag vill. Jag har aldrig i livet att jag åker dit. Sen åkte han hem och sen var ju luren på väg och dö också. BG's lur. Ja, jag hade ju inga batteri på telefon liksom. Vad fan tänkte du på vägen till? Och vi hade ju, Jörgens bil stod ju på långtidsparkeringen. Och jag sa, hur fan ska jag ta mig hem? Så du hade, jag hade liksom, vad hade jag, typ 5% kvar på batteri. Och så skulle jag liksom få ut väskan där laddaren ligger liksom. Så jag var så jävla stressad. Ja. Men till slut, det löste ju sig. Jag fick tag i Linda, Jörgens fru. Hon kom och hämtade mig. Jag tog... Hur fan var det? Hade du lämnat bilen hos Jörgen? Du kom ju hem i alla fall. Jag kom hem. Ja, han kom hem. Ja, precis. Jag hade ju lämnat bilen hos Jörgen. När jag kommer till Jörgen så får jag sätta mig i den där jävla äckelbilen som inte har någon värme. Jag kör mitt i natten i iskall bil hem. Vad fan tänkte du på vägen hem? Det är det jag tänker. Alltså jag var ganska nöjd då, för jag hade... Jag hade lite tid innan de där jävla flygbussarna skulle gå. För jag tog ju dem till Västerås. Så jag gick ju direkt ner på Max. Och käkade ju för flera hundra. Jag satt som en jävla wings. Ja, alltså jag tog allt. Jag vägde ju säkert 90 när jag gick därifrån. Jag satt och liksom tröst åt. Som luffare liksom. Och det roliga också var ju att, alltså vi har ju garvat åt BG hela den här resan, alltså åt den här situationen, men ändå lite så små förbannat att BG inte fick match. Ja. Och du vet, jag var, du vet, så här garvat lite att han var så jävla tjurig och du vet allt där. Och sen när vi ska åka hem från Finland, vi kommer hem, då ska jag, Safi och Jörgen, vi tänker, fy fan, jobbig helg, du vet allt där. Nu är man lite seg efter allting. Fan vad skönt att komma hem. Vet du vad som har hänt då? Då har ju BG. BG har ju glömt och dragit ner ruta på bilen. På vilken bil? På Jörgens bil. Va? Hade jag? Ja! Och just nu är det, eller hur? Han hade ju glömt det lite grann. Han hade kastat ut en snus i farten på vägen dit. Ah. Det här är ju gammal klassiker. Så du vet, batteri har ju stått gott under tiden. Alltså, det här vet ju du. Vi ringde ju dig och frågade, kom inte ihåg. Men var det inte, inte lyset som... På bilen. Nej, det var förmodligen att rutan eller någon dörr inte var helt stängd eller någonting. Och det var ju på din sida. Det var ju på hans sida. Så vi visste att det var BG. Och Jörgen bara, jävla BG. Skitförbann. Han bara, inte nog inte fick match, men fan, batteriet borta. Alltså, jag, Safi och Jörgen, vi fick ju sitta och vänta på... Linda igen. Alltså, nej, vi fick sitta och vänta på flygplatsen på att någonting skulle hända. Alltså i typ, jag tror jag han sova i alla fall 2 timmar. Så vi var ju där i alla fall 3-4 timmar, ingen aning. Shit. Men sen så kommer Jörgen på, snilleblick sådär. Shit, jag har ju elbil. Jag har ett extra, jag har ju extra batteri i bilen eller vad fan det var. Jag vet inte fan, så, ja, så kunde vi åka ändå. Men det var också fan, jävla Finland. Men om Amhalla undrar varför BG var lack på han, då vet han storyn nu alltså. Och för den delen Tony Lampinen också. Jag kommer ihåg när du skulle möta Lampinen. Ja. Så gör jag intervju med han bara, av någon anledning har han fastnat, han gillar inte oss finnar. Så jag förstår inte varför. Sa Lampinen? Ja. Han sa det, han bara såhär, han har fastnat för Amhalla, jag fattar inte varför, men nu vet du kanske varför. Det var så jävla, men det är bara Amhalla, jag gillar finnar överlag. Ja, men jag kommer ihåg när jag gjorde intervju med dig, alltså inför Lampinen-matchen, du såhär,
jävla finnar, de, jag vet inte om de är män på riktigt, så du vet. Jag måste fråga istället för den där lampen den visar ju upp. Ja, det kan vara lugnt att säga efter den där bilden som är bakom dig. Ja, när du ser den där bilden bakom dig, kolla den där bilden. Ja. Ni som inte ser videoformatet, det är lampen och BG som står kramaran, helt blodiga. Vad tänker du där? Alltså tänker du så här, hur är din lilla pip? Ja, men alltså, jag tänkte ju bara... Eller tänker du bara, tack. Skönt. Alltså, jag var i dålig form. Jag gjorde väl inte en jättebra match. Det var ju därför han blev så jävla blodig liksom. Mm. Hade jag varit i mycket bättre form så hade det sett annorlunda ut. Men å andra sidan så är det... Ibland kommer man till det stadiet att man bara, fan, nu kör vi. Jo. Det skiter i vem som vinner. Jag är inte liksom världsmästare i boxning, men det är bara, jag släppte garden och bara körde. Du slår ju hårt alltså. Jo, precis. Men sen, nej. Jag var dålig form. Det var därför det blev en sån där match. Mm. Ja, alltså, många vet ju inte, kanske, alltså vi som är lite inside info. Så ja. Du tränade inte jättemycket inför den matchen, om vi ska vara ärliga. Jag tror inte jag hade ett fightpass på 3 månader, kanske. Ja. Två. Jag vet inte, Jörgen sa typ att du var på klubben kanske så här en gång på hela fightcampet eller något sånt. Ja. Hur kommer det sig då? Ja, säg det. Ja. Men om vi går in på den matchen lite också. Ja. Det är också en sån här sjuk grej. Att du kan öppna proteinpaketet, du behöver inte smyga. Alltså, han försöker inte prassla i kameran. Men, alltså, han försöker öppna protein bara bakom ryggen. Liksom. Nej, men okej. Den matchen just. Ja. Det är en sak så här, du verkar bara så här. Som många måste ha rätt förberedelse, det ena och det andra. Ja. Som du sa, du var knappt, alltså, så här, nu kan vi säga det liksom. Ja. Du tränade knappt. Nej, det var ganska avslaget liksom. Alltså, sen måste jag erkänna att jag underskattade. Det vet ju alla att jag gjorde också. Och jag brukar inte göra det. Jag brukar inte vara den fighten som underskattar mina motståndare. Det gör jag aldrig. Men jag vet, min hjärna var lite loj inför den här matchen. Mm. Jag tände aldrig till. Jag värmde inte ens upp. Är det så? Jag värmde inte upp en sekund. Men en grej där. Alltså jag typ gillar att inte värma upp. Den. Nej, jag är likadan. Men jag tror det funkar på träningar. Ja, det är lite samma. I match, jag har gått in jättemånga gånger utan att värma upp. Jo, alls. Precis. Men alltså jag satt och sov typ innan. Ja, okej. Men alltså, när du går in i en fight... Ja. Och när du vet, alltså innerst inne så här, fan, jag har kanske inte ens konditionen för det här, eller du vet, jag har knappt tränat. Vad fan tänker du? Alltså, då är det bara mentalitet, inget annat. Det är bara slåss. Ja. Vad men, är det värsta som kan hända? Ja, men typ det där som hände. Vad hände då? En liten bruten näsa? Jo, men egentligen den enda skadan jag fick var en bruten näsa. Ja, fast det såg ju fucked up. Jo, alltså det var ett hål, det bara pumpade ju ett blod. Ja. Liksom. Det ser ju mycket värre ut än vad det är. Men jag tog inte så mycket stryk den matchen förutom min näsa. Nej, men jag måste bara säga från den matchen. Alltså jag kommer ihåg från... Du var du läktaren? Ja, jag var i arenan. I was there. Yeah. I was there, hashtag. Ja, exakt. Nej, men jag, alltså, det jag minns mest från den matchen, alltså, du vet hur arg jag har blivit på det, du drar snorlobberna på klubben. Ja, liksom. Och du, ja, exakt. Ja. För BG kan ju vara lite så att han drar, han blir trött eller någonting. Ja, han kan vara lite vidrig, han kan vara lite vidrig innan, men det är helt rätt. Ja. Men Och så bara, du vet, se framför mig, du vet, när han bara, du står bara blodigt överallt och bara byter ner tandskydd och bara köttar. Och sen ser jag BG bara dra, du vet, med bruten näsa, fullt med blod. Och jag bara ser, han bara, alltså dra, spottar eller dra någon lobba i buren. Och jag bara ser, det är som, alltså det kommer ut ett kilo blod. Ja, jag har en bild på det. Anders Tax Olsson, han står ju bredvid mig då. Och jag har ju... Alltså jag måste visa. Ja, för alltså den loskan som kommer ut då. Alltså jag höll på att spy. Alltså jag gillar blod. Alltså jag gillar blod. Den nu. Är rejäl. Det är ju den. Oj. Okej. Vi ska lägga upp den här bilden. Jag tror inte man kan se just nu. Här kanske. Kanske zooma in på den. Nej, jag tror fan inte går. Alltså, men vi ska lägga upp den i podden. Fy fan! Man ser ju lite att Anders blir lite äcklad. Ja, nej, men alltså jag tror inte ens det är den. Jag tror det är dålig fokus. Vi lägger upp den i videoformat. För jag tror den här var under matchen.
Alltså var den där under matchen eller? Nej, det här var jag efter. Tror det var precis efter. Ja, var det här under matchen? Jag tror att det var under matchen. För alltså, sjukaste. Men alltså hur som helst, den där lobban han drog, alltså den var så jävla äcklig. Så att, alltså, ja. Vet du vad det sjuka är? Alltså, nu när du säger det här, jag kanske till och med har en slow motion shot. Ja, det var det jag har tänkt fråga. För den lobban han drar, den vill jag se i slow motion. Alltså för den, alltså den är så äcklig. Men alltså kolla så här. Min tanke. Ja. Efter den matchen. Jag tror jag och Salim stod i Luleå. Sen kom du fram till oss. Ja. Bara, jag är lugn alltså. Det är lugnt. Fan vilken match vi gjorde i Luleå. Men fan. Alltså. Min näsa är bruten och sådär. Bara. Och sen bara, kolla här grabbar. Sen gör jag såhär. Du trycker på det. Åh nej, nej. Men det kommer ju fucking luft ur näsan. Så. Ja, det var lite konstigt. Det var så här. Skada liksom. Vänta, jag bara, vänta. Du måste i sjukhuset. Nej, nej, jag ska hem. Jag bara, att du var hem. Fan, du måste i sjukhuset. Du är fucking hård i näsan. Nej, lugnt. Det där läker ihop. Jag bara, okej. Ja, men det var faktiskt Jörgen som sa, nej, skit i det. Det läker ihop. Men sen, alltså, det där med Jörgen. Alltså, men samtidigt, det jag tänkte. Du kunde säkert tanka din bil efteråt, eller hur? Och köpte en kaffe eller någonting. Ja, det gjorde jag säkert. Jag skulle fan inte ha gått in på någon mack. Men var du in? Nej, jag var inte in på någon mack. Var du inne på någon mack? Jag tankade bara. Ah, okay. Du gick aldrig in, tänkte jag. Fattar du gå in sådär? Så, ah, nej, jag kaffe, typ. Hade du inte velat gjort det någon gång? Alltså, vi går in helt sönderslagen. Det hade varit lite kul. Ja, för jag har alltid, du vet, tänkt i mitt huvud. Någon gång vill jag typ ha en egen match. Där jag bara slåss och in i jävla helvete. Men om vi går in, om vi sen går in på typ en ICA eller du vet IKEA och bara säga små flina mot alla bara. Ja. De hade ju trott att du är någon alltså så här psycho. Jo, men jag vill bara se hur jag själv, jag ser väldigt jag ser ju inte farlig ut, förstår du? Alltså jag ser men inte om farlig. Du har sådär. Men ser jag så ut så kommer folk då får jag en känsla av hur vissa andra människor kanske ser sig själva. Men, eller får känna sig. Men jag tänker så här, alltså när du är där inne. Ja. Man mot man. Du står och slåss, ni båda blöder. Det är kaos. Ja. Alltså, vad händer? Alltså, det måste ju, någon typ av endorfin måste ju släppas i kroppen. Alltså, för det är nästan på liv och död. Förstår du vad jag menar? Alltså, jag tycker såna där matcher är roliga. Ja, men alltså, det kan ju, hur fan kan det vara kul? Ja, men alltså, du kommer ju till det stadiet att vi båda vart ju liksom väldigt trött, för det vart ju så mycket slagutväxling. Och jag kände liksom slagen från han vart inga knockslag liksom, så att jag skulle kunna somna av dem. Och då känner man men då är det liksom som en jävligt hård sparring. Istället. Det blir så här jämnt. Alltså. Ja, precis. Och jag kan liksom jag kan släppa garden. Visst, det är jättedumt. Ja. Men man känner det där liksom både man känner ju det där ömsesidiga att liksom men fan vi skiter i det. Vi skiter i om det blir snygga teknik, vi skiter i om det liksom vi gör det bara grisigt och vi kommer överens om det båda två utan att säga någonting liksom. Och visste du innan matchen på invägningen när jag stod och kollade på henne i ögonen att det skulle bli så här fuck nej, nej gud nej absolut. Du trodde inte. Bara att jag ska gå in och köra över. Boom. Ja absolut, men på grund av min dåliga jävla form så vart jag fan trött direkt. Mm. Och då, därför blev det en sån här match men det. Men alltså för att jag har aldrig varit med om något liknande när vi var i arenan. Ja. Alltså när jag stod och kollade på det där, alltså du vet, jag tror inte någon kunde, alltså du kunde inte bara sitta still för att nej. Du vet jag sprang typ höger och vänster hela tiden och du vet det var bara så här, alltså det kändes ju som typ en film som ja, nej, alltså jag vet nu hur mycket jag skrek under den där matchen, alltså det var så här wow hela tiden. Det som stannade i mitt huvud var när du avslutade. Ja. Och du vet, jag vände mig, då kanske 1600-700, eller närmare 2000 kanske var inne i arenan. Ja. Jag vände mig om och ser så här. Du vet, när Kondor knockar Diego Brandão. Har ni sett när alla bara slänger öl och så här? Ja, nej, jag kommer ihåg, jag stod på räcke och grejer. Ja, alltså, jag såg folk så här, helt galna. Du bara flyger, kola. Alltså, det flög grejer och folk bara... Då har det jävla räcket, jag bara, fan är det som händer? Och vakten bara skiter i det där. Och BG, jag kommer ihåg, när du sänker hand, du kör ground and pound, du vänder dig mot din hörna och du såhär... Och hörnan är ju vänd mot hela fucking publiken. Alltså bara spruta blod överallt, alltså det var såhär, jag bara... Alltså. Jag kommer in liksom, jag kommer in i buren bara... Det luktar fucking järn. Ja, det är med. Hela min sko blodiga, tröjan var blodig. Men det behöver inte vara så mycket blod för att det ska lukta heller. Alltså, men alltså den här mattan. Alltså, den här mattan. Men jag kan ju tänka mig att det luktade... Du vet, mina skor. Mycket alltså, blod. Du vet, när det klistrar så här blod. Men det var som Jörgen sa. Det var som att komma in i en förlossningssal där allting har gått åt helvete. Ja. Det är liksom... Lite så. 10 meters i diameter bur. Förlossning. Nej, det var alltså flippat. Men jag kommer aldrig glömma den här träffen.
när Lampinen prickade med ett slag och ditt ansikte, och reflektorerna låg precis på det. Jag tror jag sagt det tidigare på den. Sen bara poof, ditt ansikte går till vänster. Typ. Ja, precis. Vi har den i slow motion. Och blodet bara Men jag och du bägge, vi satt och kollade lite nu för någon vecka sedan, tror jag att det var lite så här, sekvenser. Alltså du vet, när man kollar på den här highlighten, det är bara så här, det är helt sinnessjukt. Alltså det är därför fan på Instagram, vi har över 5 miljoner visningar på den här matchen och UFC, det trendar på UFC. Men jag tycker ju att det var för tidigt för Lampen att ta en match efter det där kriget. Hans hjärna läkte inte ihop riktigt. Nej, jag tänkte faktiskt fråga dig just den frågan också. Ja, att, alltså, Christopher Bayo är duktig. Ja. Han är duktig kickboxare. Mm. Eller vad, tight. Lampinen gör ju helt fel. Han går in i Bayos game direkt. Mm. Han tänker att han kanske ska göra en likadan match som han gör mot mig. Mm. Men jag var ju ingen thai-boxare. Nej. Lampinen skulle ju ha kört på brottningsgame. Han fick ju ner där, de hade ju en slagväxling. Ja, och det var jag lite imponerad av. Trots att han höll på besänkt så får han ner den ganska lätt. Mm. Men, och det visar ju bara att Lampinen är tuff liksom. Han är... Men hur allmänt då, så här, Bayo, han är ju väldigt duktig thaiboxare. Game som fan i stand-upen, han kan ju... Han kan ju verkligen de här detaljerna, knän, armbågar, du såg hans kroppssparkar. Ja. Han är ju en farlig stand-up kille alltså. Absolut, absolut. Och, alltså, ditt game är ju brottning. Ja. Alltså, om den här matchen blir av då, hur ser du det här gå? Jag kommer plocka ner den och avsluta den på backen. Det är det enda. Jag kommer inte göra en Lampinen en match av det här. Nej. Känner du motivation inför den här matchen? Ja, kul. Efter det ska bli skitkul. Ja. Jag gillar Bayo ändå, även fast han och hans team har snackat skit om mig. Vilket jag fattar inte varför de har gjort det. Vi har liksom aldrig haft någon beef, han och jag liksom. Nej, det känns som att ni ändå respekterar man så här ömsesidigt och sådana. Ja, alltså, jag har ju liksom, för att få det här rasist- och nazistkortet kastat på sig så måste man ju ha förtjänat det, tycker jag. Mm. Men jag vet liksom inte riktigt var det kommer ifrån, från deras sida. Vi har liksom... Det har ju liksom aldrig varit på tapeten ens att vi ska mötas. Nej. Mm. Men jag vet inte, det kan ju vara ett spel från deras sida att de vill få igång och hetsa upp och trissa liksom. Alltså det var snack inför förra Men när jag träffade Bayo eller förra FCR, han är ju en skitskön kille liksom. Det är, jag har ju inget otalt med han. Mm. Vi kommer göra en jävligt bra match. Jag ser det verkligen som så här, alltså det är en competitor, förstår du? Nej, han är liksom en tävlingsinriktad, du också. Ja. Och han, du vet, du vann mot Bayo, han vann mot Bayo på, ni vann på olika sätt. Jo, precis. Mot Lampinen. Nej, var det nästan på sekunden? Nej, samma? Det var tidigare för Bayo. Mm. Var det tidigare? För alltså, jag tänkte bara, alltså när väl Bayo avslutade honom, tänkte jag bara, alltså det här är typ nästan, måste ju vara exakt samma. Bägge avslutade i sista. En eller två minuter tidigare. Okej, okej. Ser du den här matchen, om den blir av nu igen då, som den tuffaste matchen hittills du har haft i din karriär, eller vad tänker du? Nej. Jag tror den tuffaste matchen jag har haft är mot i alla fall den mest fysiskt påfrestande matchen var nog mot Damian Jarkowski i Polen. Men liksom, det är en OS-brottare, både han och jag. Men, alltså... Ja. Ja. Nej, alltså jag tänker med de där, alltså... KSV, den viktklassen uppåt. Alltså kolla på typ 120. Alltså hur mycket... Men, vad vill du säga? Se vad du säger. Alltså, det där är juice. Jo. Men där ser man ju också att juicen inte funkar så jävla bra i MMA. Men på tal om det, BG, alltså, du har fått väldigt mycket anklagelser just om att du är dopad och sånt där. Alltså, och det är en sak som Jörgen snackar om, att när ni var på Bosön i landslaget, alltså du var typ den mest testade atleten i hela Sverige, alltså i MMA och sådär, och de kunde inte hitta någonting. Nej. Alltså det är system. Ganska smickrande. Ja, alltså det roliga är att jag har tänkt på det här om också. Om man inte är dopad så är det smickrande. Ja. Men jag har också tänkt på det, om någon skulle anklaga mig för doping. Mm. Alltså jag hade typ blivit så här. Jag fattar hur du tänker, men när man får höra det så jävla ofta liksom. Ja, men det är ju säkert, det är ju inte bara jag som blir anklagad hela tiden för doping. Nej. Men när man är en idrottsman och gör allt för att uppnå en bra form och liksom sin fulla fysisk kapacitet utan fusk. Mm.
då känns det lite som en käftsmäll när folk bara kan kasta ur sig, ja men han har fuskat sig till det där, han har fuskat sig till det där. Men de, man vill ha ett bra rykte som atlet. Ja, absolut. Ja. Men samtidigt, du har ju blivit testad, du är öppen för testning om du skulle komma på tal att svenska antidoping. Det folk inte vet, vi ber om ursäkt av det, för jag bara berättar, det folk inte vet om. Antidopingkommittén brukar komma till UFC och du är inne och pissar, och det är Det är fler som har torskat för andra. Men de kan ju till och med komma på amatörgalerna. I Sverige, gör du det, då är du inte så smart. Alltså det är inte så smart att göra det, för du kan åka dit när som. Det är inte så att de har kontakt med oss och säger vi kommer på den här galen. Nej, de dyker bara upp. De bara, hej, vi är från antidopingskommittén, vi har satt en ny event och vi kommer börja testa. Och så tar de liksom efter match. Sen fixar vi ett rum till dem. Vi måste alltså fixa ett rum till dem. Ja. Och så sitter de där och bara, du, oftast är det vinnarna av matchen som de plockar liksom. Och så pissar du och sen jag tror det grundas i någonting annat, just att folk anklagar mig för doping. Alltså kolla runt hela Sverige, hela världen. Det finns killar som har bra mycket bättre fysik än vad jag har. Alltså utseendemässigt. Men jag tror det är din... Du ser stor ut så, men, men jag tror också så här, att på bilder så ser du faktiskt större ut än vad du egentligen är. Jo, men så är det. För träffar man BG på riktigt, så han är ju stor såklart. Han säger att du är lite med BG. Han säger att du är han är ju sten och allt det här, men han är ju inte lika stor som man kanske får för sig när man kollar på bilder. Och det är säkert samma med mig om folk kollar... Kanske inte, folk tänker inte, han är jättestor, utan jag är en liten blöttig kille. Typ. Men det är ändå, ni fattar vad jag menar. Man försöker ju alltid få bilderna att se snyggare. Ja, exakt. Ni fattar vad jag menar. Men jag tror också, det mesta är inte... jag tror folk som har träffat dig och så, och skulle tro det, att du är på rojden, då tror jag bara att de, för att du är så brutalt in i satan stark. Alltså, för din styrka är sinnessjuk. Alltså, det är en grej. Så här, fine, du är mycket tyngre än mig. Jo. Men vi säger, har jag varit och brottats med... Säg att jag brottats med Nermin till exempel. Ja. Alltså, du vet, om jag bara latchar och du kommer, och han kommer bakom mig på ryggen och kopplar ett grepp, då känner jag så här, men han är tungviktare. Alltså, han är stark liksom. Mm. Sen går jag och skojar lite med BG, du vet, så här, bara pillar han lite på snoken och bara, du vet, så här, bara, kom nu, och sen tar han ryggen, du vet. Och han suger tag, alltså jag skiter i brallan direkt. Det där är lite generellt för just vi som kommer ifrån rena brottning. Jo, men ändå, liksom, alltså man känner ändå, alltså när du väl har en, att det är bra nyp där, alltså. Det är riktigt jävla bra nyp, alltså jag brukar... Det är ju klart, jag har stått här i 20 år. Jo, men det är det jag menar. Alltså, men du är så här, sen har man ju sett, du tränar ju dock väldigt mycket styrka också. Ja, vilket många fighters egentligen inte gör. Nej. Ja. Alltså BG har en helt annan träningsstil än vad många fighters i Sverige har. Vilket gör att han också bygger på andra sätt än vad vi fighters. Jag kommer aldrig glömma matchen i din comeback på FC16 mot Damian, inte Damian, vad heter han? Polacken. Jävla svårt namn. Men efter, han var ju inte heller liten den där killen. Nej, han var ju större än mig. Ja, han var enormt. Han trodde att han var kortare. Han var som ett kylskåp. Vänta, är det KSV vi snackade om? Nej, FC. Nej, han körde main event kanske. Ja, han som tog ner dig. Ja, precis. Han löft mig. Det var skönt. Jag trodde aldrig jag skulle se det. Körde inte du matchen också? Nej, nej, du körde galan efter. Innan. Men han, efter matchen, jag kommer aldrig glömma Lukas. Vi står liksom efter galan. Han hänger, du vet, på kravallstaket som vi brukar ha runt buren. Ja. Och han bara, alltså han är helt, alltså det känns som att, ursäkta ordet, men han har blivit rapad liksom. Och han bara ligger där bara, what the fuck is this? I never felt anything like this. Han bara såhär, du är förlåst, och bara försöker få luft. Han bara, jag har aldrig upplevt något liknande. Och det är det Jörgen också säger med det, och din koppling och att, som du sa också, jag tror bägge är den här nästan såhär fysiskt. Jo, men du har någon naturlig styrka. Ja, alltså, och det ligger väl från grunden med brottningen och så. Och det är det jag har kommit ifrån lite grann nu. Det är därför också, det är det jag skulle säga, det är därför det blev lite grann en sån lamp i den här matchen, att det blev så blodigt. För jag klev ifrån brottningen helt. Men jag tycker det är kul också. Jag tycker det är kul att utmana mig själv i något jag är sämre på. Det blir en ganska tråkig match när jag bara går in och brottas. Men å andra sidan... Inte om du lägger på men du ska försöka utvecklas också. Så är det ju. Men vad ser du din styrka om matchen mot Bayer blir av? Vad ser du styrkan? Ja, men det är min brottning. Det är det ju. Måste du akta dig för honom då? Ja, men han har ju snabba fötter, händer och armbågar. Han är sneaky med de där fucking armbågarna. Alltså, ja, Bayo, det jag gillar med Bayo, att han är fett aktiv. Ja. Och sen, alltså även när jag tar matcher frekvent. Och sen,
Han är även aktiv i buren också. Precis. Och han använder sina armbågar väldigt bra. Det är inte så här, det är så här raka armbågar. Nej, han slicer. Det är slicande armbågar. Ja. Ja, men han är duktig på dem faktiskt. Mm, men jag kommer inte ge honom utrymme för det. Nej. Det är det enda. Okej, men vi får se om det om matchen blir av då. Ja, jag hoppas det. Ja, nej, det hade varit fett rolig match alltså. Det hade varit en rolig match. Alltså, det hade det faktiskt varit. Nej, men det är fan... Jo, det är ju liksom, om ska man säga det så är det ju nästan oundvikligt att vi måste ju mötas eftersom båda vi har spöat Lampinen. Mm. Och då blir det ju liksom... Faktiskt. Nej, du var ju där på plats och du såg han vinna. Jag antar att du är där på Lampinen för ni har ju delat något gemensamt sådär. Nej, men det var delat för... Alltså det visste att jag känner mer för Lampinen eftersom vi, vad ska man säga, vi hade det så en mysig stund. Men å andra sidan så jag velade att Lampinen skulle vinna, men jag velade också att Bayo skulle vinna så att han och jag skulle få möjligheten att kunna mötas. Du får ju mer tydlig motståndare om Bayo vinner liksom. Ja, men precis. Mm. Och så kanske det blir nu. Och vi får ju se om det blir så. Nej, alltså jag tycker det där är en supermatch i svenska med Mojs nu. Birger mot Bayo hade ju varit verkligen någonting och vi kommer jobba på det och försöka få till det. Jaja. Vi får se vad som händer såklart. Men grymt alltså. Vilken jävla match. Och jag ser det personligen alltså att det är en farlig match för det också. Alltså, absolut. För att jag såg liksom just den här distansen han gjorde med armbågarna och sådär. Och det där måste, alltså du som en fighter måste ju akta dig för de där. Alltså, armbågarna och knäna också. Mm. Han var ju stabil alltså. Och en sak han sa efter matchen som jag nämnde i FC recapen. Han bara, jag gjorde samma sak som BG gjorde. Ja, men det var lite roligt. Utan 15 liter mindre blod. Ja, det var faktiskt bra. Men det var en grej jag tänkte på också. Om ni har hälsat på BG någon gång, alltså när han suger tag i en hand. Ja. Jag känner mig som en liten flicka då. Han suger tag i den och sen bara, du vet, ryck till sen. Jag tror Bayo fick känna det när vi kramade. Ja, exakt. Och det var det jag skulle komma till. För varje gång BG hälsar på mig, han bara, rycker till mig. Jag bara flyger iväg. Mm. Jag såg det på videon lilla ut. Ja, för jag har ju tendensen att rycka dem till mig. Mm. Och jag såg att jag ryckte Bayo lite grann emot mig. För då, alltså Bayo måste ju tänka då. För jag tänkte, när jag såg det, jag bara, oj jävlar, nu kommer BG in i buren. Jag satt på helt spänn, vet, så jag bara, shit, undrar vad som händer. Ja. Och sen ser jag att BG, du vet, hälsar på Bayo. Och då tänker jag direkt på när du brukar hälsa, i alla fall på mig, att du bara drar till mig och jag bara flyger ju fram som ingenting. Och då tänker jag så här, undrar om Bayo kände styrkan. Alltså, han kände nype liksom. Jag visste när han kom upp i buren, det kommer inte bli någon gidd. Nej, Bayo är inte en sån Bayo är skön. Men en sak jag ändå kände, det är det här jag sa tidigare, att ni var där, ni kände av varandra lite. Ja. Och ni respekterar varandra som fan. Ja, men innerst inne har ni den här tävlingsinstinkten, att ni vill tävla mot varandra. Jo, men det är respekt, men du vill bevisa att du är bäst och han vill bevisa att han är bäst. Och jag gillar den där. Precis så ska vara. Jag känner av det i luften när jag såg det. Jag har ju aldrig varit den som tycker om det här trash talk och skit. Jag tycker alltså, vi alla som håller på med det här gör av det av kärleken. Kärlek till sporten och personliga skäl, många liksom, och jag tycker man ändå ska visa varandra respekt, för alla går igenom egna saker i sitt liv liksom. Och vi kanske är där av olika anledningar. Och jag tycker inte man ska vara liksom en skit. Nej. Det är liksom han är tuff som tar matchen, jag är tuff som tar matchen. Liksom jag vet inte hur jag ska förklara. Men jag fattar vad du menar. Jag och Riley känns som vi har det nu. Alltså vi har inte trash talkat någonting. Visst, vi bor i olika länder med så vi kanske inte har haft den connectionen sen innan heller, att vi har någonting liksom, att vara sur över. Men det är så här, vi båda vet att vi båda är duktiga. Ja. Vi båda bara sköter vårt eget i vårat camp. Ja. Sen vi kommer mötas i buren, sen må bäst man vinna liksom. Det är ingenting mer än det. Vad spelar det för roll om vi står och äggar upp varandra flera dagar innan och kallar varandra fula saker. Och bara bygger upp en ilska? Jag förstår, vissa kanske funkar så. Vissa kanske inte kan möta sin motståndare utan att vara arg på den. Det finns faktiskt också. Men det finns ingen anledning för mig, för vi ska ändå in i buren och försöka slå huvud av varandra. Ja, jag kommer bli tjurig på den ändå liksom. Ja, men det är alltså, till slut. Jag blir aldrig förbannad i en match.
Det är liksom, varför ska man bli det liksom? Men alltså, jag försöker ju slå ihjäl dig. Det är klart att du ska få slå ihjäl mig. Ja, liksom. Men så är det liksom, sen när matchen är klar, då kan vi vara kompisar. Mm. Du och den här Juji, Lukas, ni satt och drack öl på bröden. Jo, men precis. Och det är liksom jag Fernando också. Sist. Ja, det. Och jag tycker det ska vara. Nej, alltså jag tänker, den här galan i Uppsala var väldigt bra stämning. Jag har många gånger på event, man känner den här jävla tension. Även för en skör, det är så här, okej. Tänk två gånger, vad kan ske nu? Så är inte vi har en scen. För det är ändå fighting. Ja. Alltså du blir det vänder, men vi försöker förhindra det och prata med teamsen. Och det har funkat peppa trä hits. Ja. Ja. Men jag kände hela Uppsala-eventet från fight, alltså när alla började anlända. Det var bra stämning. Och jag tror mycket har att göra med att det är många äldre tränare inblandade i det här. Som tycker det här är kul. Mm. Och istället för att göra någon bad blood så bygger man upp en positiv trash talk. Förstår du vad jag menar? Ja, men vad menar du äldre till mig? Alltså de alltså, som typ, tävlade. Du hade Akira, du hade till exempel Bessam där, du hade Jörgen, du hade Martin Akter, du hade så här erfarna grabbar som varit med själva ett bra tag. Och de kan säga, det här är en sport. Och då ser det, för tidigare på Kansportgalor för 10 år sedan, det var mycket mer bad blood, mycket mer så här tension mellan teamsen. Men nu känns det som att alla har respekt för varandra. Visst, det finns ju trash talk mellan varandra, men det var en sportlig, tror jag, sportlig stämning i hela hotellet, i arenan. Jag tror inte det var en enda incident bland någon. Du hade till exempel Altan också, han håller reda på sina killar. Det är jätteviktigt att alla teams har en figur som de lyssnar på. Förstår du vad jag menar? Och sen samtidigt att ni är villiga att göra det till en sport istället för att det här ska bli nu. Vi kunde ha seende att ni börjar slåss mitt i buren. Det är inte så bra för sporten, men det händer inte. Man måste känna av läget. Det är som jag säger, jag tror det känns lite mer som en competitive grej istället för du vet det här. Men det finns ju någonting i luften där mellan er. Jag känner ju det. Jo, det är klart. Och det känner man. Men det känns mer som att det är tävlingsinriktat. Så känner jag. Ja, absolut. Från min sida är det i alla fall. Jag har ju ingenting emot han som person. Nej. Han har inte gjort mig någonting. Nej. Sen kan jag liksom tänka för mig själv varför det har varit trash talk från deras sida utan någon direkt anledning. Mm. Men alltså jag skiter i. Nej. Vi kanske kommer mötas. Mm. Och det räcker. Mm. Ja, men jag brukar alltid tänka så här. Alltså snackar någon skit med mig, jag snackar lite skit tillbaka. Jag måste ju defendera. Jag kan inte bara ta skit. Liksom. Du, Löv och Bark hade ju lite förstag där emellan. Ah, det var inte överdrivet. Det var bara lite så små skit. Han skrev, vad fan var det han sa? Han sa att han skulle få mig att bli brottare eller någonting. Nej, han sa så här när jag intervjuade han innan matchen. Han sa ju att first I'm gonna knock him out, then I'm gonna take his daddy. Han menar Tobias. Ja, den var tung faktiskt. Den var tung. När han sa så, jag tänkte, men då sa Löv, han kom in på studion samma dag efter och gjorde en Martinez intervju. Han bara, I'm gonna show you my fuck, någonting såhär med stand-up. Eller så är det intervjun. Ja, på en handintervju. Du bara såhär, någonting i stil med att Bark respekterar inte din standard. Då sa du, han borde bättre respektera min standard because I'm gonna fuck him up with that standard. Jag snackar väl om någon snackar till mig liksom. Men det är sällan jag börjar. Vi ser om jag bjöger upp när jag kommer. Åh, bjöger din jävla bla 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 liksom. Alltså det är pallant att hålla på sådär. Hur ser du på den, alltså just den här biten att när du körde Bark-matchen, du tog hypen, alltså inte hypen du, eller han var ju väldigt hypad, du vann över honom och sådär. Och sen att Tobbe mötte han och torska efter. Alltså hur känd, alltså hela den där biten att du fattar vad jag menar. Det var ju lite en sån där story. Alltså det är en jättekarusell för 100%. Jag tror alla inblandade igen. Alltså, mycket känslor och sånt. Både mig, Tobias, Samuel också för den delen. Alltså säkert. Alltså jag tror mest såklart det var nog tuffast för Tobbe liksom. Alltså, jag menar jag har gjort mitt jobb. Jag gjorde det jag skulle göra den kvällen liksom. Tobbe den kvällen levde inte upp till det han ska leva upp till. Nej. Gjorde lite misstag och sådana saker som gjorde att han torskade matchen. Men alltså, jag vet att Tobbe hade det lite så här, små tufft efter den matchen. Och, yes. Men, har ni pratat någonting, du och Tobbe, om det där? Ja, vi har pratat. Ja. Alltså, jag och Tobbe pratade. Vi pratar, när vi väl pratar vi faktiskt väldigt där djupa saker. Det är fan bra, jag svär, det är bra att ni snackar om sånt. Vi pratar sällan om typ såhär, vad gjorde du igår? Du? Ja, men typ så. Pratar vi med varandra och pratar vi väldigt djupa saker. Yes. Vilket jag kan uppskatta om jag pratar med Tobias. För Tobbe ändå var det förebild för mig sen jag började kampsporten. Mm. Alltså egentligen. Visst, Tobias, jag vet han har varit uppe nu senast in och pratat lite om att han har haft missbruk och du vet allt det här. Men han har alltid varit förebild för mig sen jag började, även när han kanske inte var
ren och du vet med missbruk och allt det där. Så han har alltid varit en förebild på det sättet att han har alltid varit hungrig med matcher och yes. tränat hårt, varit tuff i lokalerna och du vet, jag har alltid sett upp till Tobias på det sättet. Så det roliga är att det är så konstigt, för jag har ändå tjej Millie som kör kampsport, vet allt det. Hon går matcher, alltså det är så här. Alltså förstår du, alltså, jag blir inte ens nervös, alltså, det, jag vet inte varför. Det är, så här, det är klart jag blir lite nervös, men när Tobbe går med, jag håller på att pissa på mig. Det här kommer alltså, inte Millie gilla. Nej, men det här har jag sagt till henne. Jag har sagt det här till henne. Och du vet, alltså när Tobbe går match så, alltså jag blir helt, alltså jag blir jättenervös. Jag tror det är för att jag har sett upp till han så länge och verkligen på något vis försökt gått lite i hans fotspår. Sen nu senast de har kallat det mini Tobbe, att du lockar folk och sådär. Jag vet till och med själv, jag tror jag hade nickname på Fight Club ett tag, det här var länge sedan, med Bad Intention Junior. Alltså med, typ så, alltså, som jag hade lite tag. Det var, alltså jag har alltid stött upp till Tobias, kollat mycket på han rör sig, du vet allt det här. Aggressivitet. Jag har försökt tagit efter det liksom. Sen nu senare tid kanske jag inser att jag är en helt annan typ av fighter egentligen, jag kanske borde hitta en annan väg. Och då har jag börjat hitta mig själv mycket mer. Men jag har mycket att tacka till Tobbe innan. Så att se han förlora vilken match den är är väldigt jobbigt att se. Det spelar ingen roll om BG förlorar en match, det är tufft att se. Men när Tobias kör speciellt mot Bark där, så var det så här, i mitt huvud var det lite så här, okej, nu vill jag se vad jag ligger på för nivå mot Tobbe när han möter motståndare som jag har vunnit mot. Sen förlorade han och då blev jag såhär, jag bara vänta nu, det här är ju jättekonstigt. Jag bara, Tobbe, i mitt huvud tänker jag att Tobbe kommer alltså vinna lätt liksom, typ. Men sen då börjar man ju inse att ej, styles makes fights, eller att Tobbe bara inte hade sin dag liksom. Men det är klart man blev lite ledsen när Tobbe vann liksom. Alltså, Tobbe förlorade. Så att jag vet inte riktigt, alltså det är med, jag tror han mådde ju såklart sämre än vad jag gjorde. Ja, alltså, jag fattar. Det var en jävla karusell det där. Jag visste inte hur jag heller skulle, du vet, vad ska man säga? Säga till honom efter när han kom tillbaka. Alltså, skulle han förlora en annan match kanske så blir det lite lättare för mig att gå dit och bara, men det här kan du göra till nästa match. Eller, men då blev det lite, det blev svårt för mig att gå in och nästan försöka komma med något bra där. Det var jättekonstigt. Jag fattar, jag kommer ihåg den matchen också när Tobbe och Bark körde. Jag kollade på Cage Warriors och det var, jag fyllde år den dagen. Det var 22 juli förra året. Och jag och tjejen var bort till resten. Vi var någonstans i Sverige och hyrde en stuga och sånt där. Och sen när jag kollade på den, alltså hela min födelsedag var förstörd. Alltså så här, du vet, vi har ju vissa fighters vi jobbar med Tobbe, vi har lite olika människor. Det känns så sant. Alltså det blev så här med Tobbe också, jag var så här, vad fan? Alltså du vet, hela min födelsedag var förstörd. Alla fyra och tårta, jag var så här, alltså, jag var typ deppig, du vet. Och det var svårt att se det, alltså speciellt han, och att han förlorade på det sättet. Men han har ju själv sagt det nu efter den förlusten, du vet, att typ det var det bästa som kunde hända han ändå någonstans, för han har bara släppt. Jag tror han, oavsett vad som hände den matchen, så tror jag att han har lärt sig mer av den här matchen än någon annan nästan. Ja, den här sporten så jävla... Den är tuff, men det är så den är. Alltså, visst, jag kanske inte har fått en etta nu på mitt record, men någon dag kanske den kommer. Och jag ska vara helt ärlig, jag bryr mig inte när den kommer. Jag har sagt också i MMA, det är nästan ingen som går obesegrad. Och om du gör det, då gör du någonting fel. För helt ärligt, alltså i MMA, det är inte boxning, det är inte padding records. Nej. Det känns nästan som om du är undefeated, är du jävligt, jävligt bra. Alltså pound för pound. Eller så har du inte rätt motståndare. Nej, alltså det enda jag kräver när jag går en match, spelar ingen roll när vem jag möter. Alltså ingenting som det skiter i vem jag möter. Utan det enda jag bryr mig om är att jag har haft egentligen ett bra träningsläge där jag går in på, där jag går in 110%. Yes. Där jag inte har några ursäkter, ingenting. Så jag ska inte ha någonting och du vet så här, jag kunde gjort det här om jag inte var det här eller bla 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 bla. Då har jag inte samma inställning. Nej, alltså för det är så här, du gick in mot Lampinen med en träning liksom. Så har ju mitt mindset ändrats sen jag blev proffs. Men jag förstår. Och så tänker jag nu, alltså förlorar jag och jag har gett 110% i träningslägret, och visst jag kanske inte
hade min bästa dag i buren den dagen. Nej. Men jag har ändå gjort allt jag kan. Alltså jag har gjort allt jag kan för att vara redo den dagen. Mm. Och att det inte klickade den dagen, ja, men då får det vara så. Jag kommer ta lärdom från det och kanske göra om grejer som var problem i det mentala innan matchen. För förmodligen var det det i så fall. Det är sjukt mycket mentalt här alltså. Ja, och det, och för annars vet jag att jag kommer göra jobbet som krävs för att gå en match tiden ut utan att bli trött. Och ännu mer jobb liksom. Alltså det viktiga för mig är att jag bara 300% i matchen. Yes. Sen vad som händer, det händer. Det är skitsamma. Och nu då? Cage Warriors, Luke Riley. Nästa lördag. Då är det dags. Alltså det är så jävla bra. Taggad? Nej, alltså jag och Tobbe kommer inte ha hela skiten. Alltså. Nej, alltså, nej, jag ser verkligen fram emot det här. Alltså. Nej, alltså ja, ja. På riktigt. Det kommer vara så jävla fett. Jag tror Tobbe är main event. Yes, det verkar och som det. Och Tobbe, det är lite som, jag såg Jörgen la ut någon Facebook-grej. Så det var. Tobbe är perfekt main event kille och det håller jag med om till 300%. Alltså, Tobbes fight stil, rolig att kolla på. Han har feta entrances, allt det här. Att ni båda är med på kortet och ni möter båda sådana där prospects. Exakt, vi båda möter ändå folk som är relativt högt rankade i våran viktklass. Han är main event. Jag tror jag blir Cone main event. Så båda högt upp det på kortet. Kul. Och vi båda liksom möter ju deras hemmafighters då. Mm. Så att det kommer vara alltså skulle vi båda vinna. Shit. Och då har vi tystat dem. Det är stort för svenska MMA. Ja, då har, men då har vi tystat hela skiten två gånger om. Alltså det hade varit riktigt fett. Så att jag är riktigt taggad inför den här. Riktigt taggad. 29 september, Cage Warriors 160. Fight Pass. UFC Fight Pass. Love möter Luke Riley. Yes. Och Tobbe Hedin. Yes. James Hedin. Oh, fan vilken jävla. Vi ser fram emot det här. Det kommer bli sjukt kul att se dig slåss i Cage Warriors. Tack så mycket. BG, vi får se vad som framtiden håller för dig. Jajamän. Kanske kommer något snart, kanske inte, vi får se. Förhoppningsvis. Grabbar, det var skitkul att ha med idag. Vi avrundar här tycker jag. Yes. Löv, var kan folk följa dig på sociala medier? Sociala medier kan ni följa mig på Instagram, Loof, Alex, alla sociala medier. Ah. Loof Alexander. Och på OnlyFans, vad heter du? Loof Alexander. Var kan folk följa dig då? Ja, men det är på alla sociala medier också. Andreas Gustafsson. Ja, jag tror det är Andreas Gustafsson bara. Snyggt. Så borde jag ploppa upp. Och vi vill tacka våra sponsorer i den här podden. Unibet, Svensk Kosttillskott och RDX. Tack för att ni sponsrar Fight Club Rush Podcast. Grabbar, ännu en gång, tack så mycket, yes, för att ni kom. Jag tror jag hade skitkul faktiskt. Ja, absolut. Jag älskar garva och så här grina. Ja, det här var helt kul. Tack så mycket. Hej då allihopa. Hej då.